Sverigedemokraterna går starkt framåt, visar den senaste SIFO-undersökningen i Göteborg. Sverigedemokraterna har ökat med hela 50%. Och med mig för att kommentera detta har jag Jörgen Fogelklou, kommunalråd för Sverigedemokraterna i Göteborg. Välkommen på länk. Tack så mycket, Rebecka. Kul att få vara med. Vad tror du ligger bakom denna framgång? Naturligtvis så är det ett enträget och långsiktigt arbete hos våra partiföreträdare, både de som jobbar i stadshuset och de som sitter ute i olika nämnder. Där vi har sa 2018 att det vi ska göra det är att öka förtroendet för oss, både från andra politiker och för naturligtvis väljarna i Göteborg. Och jag tror att det här arbetet börjar visa sig nu. Vad roligt att höra. Och ni jobbar nära era invånare i nämnderna och så. Men är ni också ute mycket och träffar dessa? Det har vi ju varit tidigare. Den här året har väl inte varit speciellt mycket på grund av pandemin. Mm. Men tidigare har vi gjort det. Är ni nöjda med detta resultat ännu? Alltså, nöjd ska man ju aldrig vara, och tittar man på stort så är det naturligtvis 12% ganska lågt. Men det är en bit på väg att bli största parti. Nu låter jag lite raljant naturligtvis. Men det är ju det långsiktiga målet, och först och främst ska vi täppa till det här gapet mellan de personer som har valt Jimmy Åkesson från Göteborg men väljer ett annat lokalt parti. Det är de väljarna vi först och främst måste hitta. Och hur tänker du att ni ska göra det? Vad är nästa steg här? Nej, det är att fortsätta det arbetet vi har gjort, att visa att vi är seriösa. Vi ska lägga våra egna förslag, kommunicera ut våra egna förslag, och på så vis kan vi visa både politiker och invånare att vi är ett seriöst parti som man ska ta på allvar. Och det önskar jag er stort lycka till med. Sverigedemokraterna i Göteborg går alltså starkt framåt och vi ser ett högre förtroende från deras invånare. Tack så jättemycket Jörgen Fogelklou för att du var med, och tack så mycket för att ni tittade på Riks.